som ni ser i titeln så heter dagens video, ja, det heter den ju, ostpaj och äpplen som är inlagda i en ättiklag tillsammans med stjärnanis, lagerblad och charlottenlök och lite kryddor. Men ni som har sett på mina videos, ni som har hängt med mig nu i 4,5 år snart, ni vet att jag har gjort pajvideos. Och till dig som önskade att jag skulle visa någon ostpaj nu, och då var ju Västerbottens ostpaj. Men jag har valt att kalla videon för ostpaj därför att det är samma grund, det är samma allting. Jag har bara bytt ut osten och jag hade ost hemma. Så att jag har faktiskt tagit den här rivna cheddar mozzarella osten, den här, men det går ju med vilken ost som helst. Och det blir ju absolut jättegott med Västerbottens ost. Sen finns det en ost som heter Norrost, eller Norrlandsost tror jag. Och den har lite liknande smak, men är lite billigare i pris. Så ni som hittar den, ni kan ju ta den istället. Men jag har ju visat förut när jag gör pajdegar och pajer. Och det här är typ samma deg, det är säkert samma pajbotten. Men jag har förberett pajbotten för jag tänkte att det har ni som sett förut, eller ja, annars får ni gå tillbaka och titta på de videosarna. Men jag kan säga vad som är i den. Det här, jag har alltså gjort en halv sats och då gjorde jag en så här liten, för det är alldeles lagom åt oss. Och då kan ni börja med att starta ugn på 200 grader. Då ska en sån här pajbotten in i 10 minuter och medan står då, då gör vi det som ska vara i. Och pajdegen består nu då på halvsats av 62,5 gram fett. Och då tänkte jag, men så mycket tunt i siffra. Ja, det går att ta 62 eller 63. Då får ni tillsätta lite mer mjöl bara. Men 62,5 gram fett då. Och så 1,5 deciliter vetemjöl. Och en halv matsked vatten, och då blandar ni bara ihop en, mixar ni smör eller fettet hårt, så då får ni ju mixa nu då. Men jag gjorde degen när jag kom från jobbet och då hade hade smöret fått stå framme och blivit mjukt. Så att då har jag bara mixat ihop den här degen då, och så har jag tryckt ut nu formen. Och då var det så här, jag har förberett den här degen när jag filmar idag. Då har jag förberett den här degen, så den har faktiskt fått stått i den här pajformen en dag. För jag gjorde den en morgon innan jag gick till jobbet, så den är färdig liksom. Men det händer ingenting, den blir inte dålig. Nu har den fått stå framme, mjukna lite grann, men man kan ställa in den direkt från kylen. Det händer ingenting. Men jag har bara tagit naggen och nagga. Så att mixa ihop den degen, tryck ut den i den form ni har tänkt. Jag har ju den här rosa också, ni har sett. Om jag drar ut så ska ni se. Den rosa där ser ni. Den har jag ju också gjort pajer ibland. Men nu så har jag föredrag och gjort en mindre mängd då. Så då ska den här degen in på 200 grader 10 minuter. Så då ska jag ställa klockan och stoppa in den här i ugn. Och medan den är inne i ugn då, så ska vi göra ordning. Jag stoppar väl in den då. Så. Och så ställer jag ingen timer idag. Jag har en klocka bakom mig här som jag kan titta på. Och medan den är inne nu då 10 minuter, då ska vi göra ordning själva fyllningen i pajen då. Och sedan då ska den in i ugnen på samma gradtal, men ungefär 20 minuter. Men ni vet vad jag brukar säga, ha alltid koll på allting här inne, för man vet aldrig vad som kan hända. Men då ska vi fortsätta med fyllningen då, som ska vara uppe på här sedan. Och då är det ju halvsats förstås på denna då. Och då är det egentligen så här, det skulle vara 125 gram riven ost. Det här är lite mer. Det här är 150 gram. Men vill man vara noga så lämnar man lite grann eller väg bort innan. Men det har ingen som helst betydelse. Men vill man det, då gör man det. Men annars då tar man en sån här påse. Men har ni bitar ner i, för det är ju förstås ofta billigare, då väger det på våg då. Och till själva den här ostsmetsfyllningen då. Då är det en deciliter grädde. Och
i det här fallet, för att det ska bli den här goda ostpajen, då måste man nästan ha grädde. Så nu använder jag det. Det här är alltså grädde som man vispar till tårtor och så. Så. Och sedan så då är det 1,5 ägg. Och då tänkte ni återigen, men alltså vilken töntig mängd. Men jag gjorde så att antingen så tar ni 1,5 ägg och vispa ut och så gör något annat med det andra då. Eller om ni känner jag råd, men häll bort hälften då. Eller också kan ni ta 2 som är små. Jag vet att många av er som prenumererar på min kanal, ni har ju höns och så. Och då har jag sett när ni visar på Instagram, det kan ju vara såna små ägg. Och är de lite mindre som man kan få ibland, då tar ni 2 av dem. Men mängden är 1,5 ägg. Så då häller vi ner det här i jag. Och när det kom till såna här ägghistorier i ugnen, höll på att säga, då behöver man ju inte vispa som en galning. Utan så här. Då får ni vispa ut så här då. Men vispa ut så att allting är utvispat, både vitan och äggulan. Och det ska ju inte som ligga kvar någon. Det ska inte ligga kvar någon, tycker jag i alla fall, någon äggula som man ser helt då. Så. Sen då är det ju det här med osten då, och så sen den enda krydda som är här i. Och då är det ju inget salt i pajdegen, vilket är bra. Ni som inte kan äta vetemjöl, byt ut det till havremjöl eller någonting annat då. Och nu finns ju så bra mjölet, så använd det om ni kan använda det istället då. Eller, det går säkert, jag har inte gjort det, men det går säkert med kornmjöl. Så ni som har glutenintolerans, celiaki, kan ju äta kornmjöl då, för det är ju inte vete. Eller havremjöl, eller något annat. Men nu visar jag bara som jag gör. Och sen då är ni ju, som jag har sagt tidigare, duktig på att byta ut. Och så sedan så kan man krydda med lite svartpeppar. Det är den enda kryddan som är i den här faktiskt. Ibland så kan svartpeppar vara gott, annars säger jag ju ofta att jag är lite svag för vitpeppar. Jag tycker att det är en god krydda. Så, nu behöver vi inte vispa någon mer i det där. Och så rör vi ner osten och då får det här... Den här bara står tills pajen är klar i en ugn. Så där, då kan ni ta den här vispen och så rör den runt lite grann. Ni ser, det blir ganska så tjockt, men det gör ju ingenting. Utan det här ska ju in sedan och bli en äggstanning med en ost. Den här, när jag gör den här idag, då ska vi faktiskt ta den här till lax som blev över. Dagen innan jag filmar nu, då har vi haft lax till middag. Och då vart det laxfiléer över. Så då ska jag äta. Så tänkte jag att då kan vi ha den här ostpajen till den då. Jag tänkte det, att det här är ju en enkel video. Och då kan det vara roligt att få någonting annat. Så det var därför. Ni får 2 videos idag faktiskt. Men jag tänkte det kan vara lite roligt att lära sig lite andra inläggningar. Det här blir ju som inlagd ättikskurka eller inlagda, jag inte vet jag, man lägger in morötter i stavar eller vad som helst. Men just det här som jag ska visa idag är på äpplen. Och den håller ju jättelänge i kylskåpen. Det är ju som när jag gör en pizzasallad på skolan. Om jag gör den på måndagen, då håller den hela veckan. Men den räcker aldrig så länge, den mängd som jag brukar göra. Men den räcker så länge i alla fall, en hel vecka utan att bli dålig. Det är ju vinäger i den. Så där, nu ska jag ge bort. Nu ska jag ge bort den här vispen. Och så ska jag hämta en slikerplåt. Så. Och så får vi ha den när vi ger på det där då. Jag ska ta och smaka faktiskt på den här fyllningen. Och väl betänk, de här ostarna är väl lite salt. Så att, men det är inget salt i själva den här ostsmeten. Den här är ju jättegod, du som undrar. Ja men... Den går ju att äta som den är med en god grönsallad till. Jag minns förut när man åt den här mycket, då var det gott med en grönsallad till. Och jag har gärna lite sån här, vad heter det, när man har någon ättikslag uppe på, vinägerlag uppe på. Det tycker jag är gott. Men vi ska smaka på själva ägg. Ja, lite mer svartpeppar vill jag ha. Sen kan man ju krydda själv i pajen om man vill då. I receptet på en hel sats står det i kryddmått, men jag tror att det står ett halvt kryddmått, men jag tycker inte det stämmer, för jag vill ha pajostsmeten lite starkare. Så där. Jag återkom när, jag kan ju inte säga att klockan är in, men när klockan har tickat på så den är på slaget för 10 minuter, då återkommer jag och då ska vi heja på den här fyllningen på pajdegen. Och medan den är nu ung då ska jag visa er den här
andra videon. Ja, det blir inte två videos, det blir ju två grejer i en och samma video. Men då ska jag visa er hur man gör den här inlagda, i de här inlagda äpplena. Men vi ses snart. Ja, nu har jag plockat ut den här pajdegen, pajformen då. Och nu när jag startar kameran, då hade jag redan slagit på den här fyllningen. Men det förstår ju ni, ni bara ös upp den, häll den över. Så här, ser ni? Så. Så där. Och så sen då stoppar vi in den här i ugn igen. Nu blir den här lite gul, ljus, mörkgul och ljusgul framme, för det är två olika ostar. Men den här ska in i ugn nu då på 200 grader igen i ungefär 20 minuter. Men jag kan tänka mig att det tar lite kortare tid när det är mindre form och inte lika stor mängd. Så det här får man hålla koll på. Men jag har klockan på väggen så jag får kika på den. Så då stoppar vi in den här igen. Så. Så där. Och så får de vara inne då tills den är färdig. Sen nu då ska jag visa er den här inlagda äpple, inlagda äpplehistorien. Då har jag tagit faktiskt på jobbet och diskat upp en sån här glasburk med lock. Ja, glasburk med lock i alla fall. Så vi ska skruva på det sen då. Och då ska ni få se här. Då, på det här halva receptet, då först kan ni börja. Då kan ni börja med att ni tar 1,5 deciliter vatten i grytan här har ni. Så. Och så startar ni plattan på torr, för det här ska ju koka upp. Och det är bara bra att lagen är klar. Så det gör ingenting. Sen ska man skiva upp. Får jag gå och hämta de här då. Det är 4 äpplen på en halv sats. Och ni som har då egna äpplen. Det här har jag också tagit på ett äppelträd. Där jag går förbi på dagarna när jag går till jobbet. Sen är det 1,5 schalottenlök. Och då hade jag en stor och en liten mindre. Så jag tog 2. Så det var det ungefär. Sen är det 3 stjärnanis. Alltihopa det här förutom jag löken och ska ju ner i. Den ser ut så här. Sen ser ut som en stjärna. Tycker den är så fin. Och så är det egentligen på en halv sats 1,5 lagerblad. Men jag har tagit 4 små, för de var så väldigt små. Ser ni här? De här lagerbladen. Och så sedan. Nu kokar ju det här då, så då kan vi hälla i resten då. Då kan vi hälla i de här lagerbladerna, vi häller i stjärnanisen. Och så sedan så ska det vara 1,5 deciliter rättig sprit. Den här 12-procentiga, slå på det. Det här skulle ju på direkt egentligen. Men. Och så sen är det 1 deciliter råsocker, istället för att det är inte det här vita. Råsocker är ju ändå lite nyttigare. Då kan ni slå platta nu. Ser ni här? Jag vet inte om ni kan se, det är så... Ja, det är svårt att se, men det ser ni här uppe på burken i alla fall. Låt det här stå på plattan nu, men stäng av plattan. Så då löses råsockret upp av värmen på spisen. Så. Och sedan så rekommenderar de i det här att man kan gärna ha backtimjan. Och ni vet, jag har ju berättat för er att när jag går till jobbet på dagarna, då går jag förbi en stenhäll, en som är stenmur nedanför ett hus där det växer sån här backtimjan. Och de doftar ju för ljuvligt. Så har ni det, så då tar ni det. Och då ska det vara egentligen 2 kvistar. Men då tycker jag de var lite små, så jag tog 3. Allt det här ska ju ner dit sedan. Sen har jag skivat upp den här schalottenlöken i såna här ringar. Och då är det bara att skiva upp. Nu har jag tagit 4 äpplen. 1,5 schalottenlök, men jag tog 2 små. Och så sen 3 stjärnanis. Det ligger där i. Och så... Egentligen 1,5 lagerblad, men jag tog 4 små. Och så har jag tagit 3 små backtimjankvistar. Och så är det 1,5 deciliter rättig sprit, 1 deciliter råsocker och 1,5 deciliter vatten. Så nu får det faktiskt stå här så att sockret riktigt löses upp. Nu är plattan varm. Doftar ju jättegott. Nu ska man varva klyftade äpplen. Ja, nu kan jag ta på mig glasögonen igen. Nu ska jag varva klyftade äpplen med den här löken i den här burken. Sen stoppa ner de här kvistarna. Och då kan man tänka att man är ren om händerna. Jag är ju nytvättad när jag satt på videon. Och då kan man väl kolla så att det inte är något dåligt på dem då. Men ni behöver inte ta bort någon liksom, typ om man inte vill. Nu tog jag bort pinnen ändå, men det är inte nödvändigt. Och ni ska inte ta bort... Vi ska inte ta bort kärnhuset heller, utan allting ska ner. Men då kan man ju börja med att, man kan ju försöka så att man har hyfsat samma.
Så då skär vi upp äpplena här då. Ser ni? När jag skär här. Här så ni ser bättre. Så. Då skär vi upp de här i klyftor. Så. Gör, ni behöver inte göra för stora klyftor. Skulle ni nog tycka att oj, vilken, vad burken, den är ju för liten för det här. Men det blir ju när det ligger in ett i slag så blir det ju som det krymper ner på något vis. Det här är ju trevligt att göra. Det här ska jag göra på skolan också faktiskt. Till grönsaksbuffén då. Det här äpplet, det tog jag från skolan faktiskt. Skolan har äppelträd. Jag tänkte jag ville testa dem. Men det står syrliga äpplen för då blir det ju gott. Sen tar ni det här och ni kan ju göra som jag att ni förbereder allting innan. Ni på lite lök så här. Det blandas ju som om sedan. Så. Nu tog jag lök men det gör ingenting. Men håll inte på fingrar med fingrarna där nere utan. Och det ska ni absolut inte göra sen. När ni har slagit på lagen heller och börjar äta den. Men den här får gärna stå 3 dagar i kylskåp, då blir den liksom bra, den åt så smaken blir god. Men som jag menar, måste nu röra så använda den här då. Så, och så fortsätter vi att skära i äpplena. Och som sagt så behöver ni alla, skulle det här nu bli för mycket, för jag tror att jag har ganska stora äpplen, då kanske jag är nöjd med 3. Jag ska visa er, jag har skärt ungefär. Kan du se här den här storleken ungefär så här? Ja. Jag säger skärt och jag vet språkpoliserna i vårt avlånga land säger det heter skuret. Ja, det heter säkert. Och så sen så kan ni försöka trycka ner de här. Nu ska jag börja med de här 3. Jag tror jag får hoppa det där 4. Men vi gör så här. Tryck ner de här. Försök att få ner de här backtimjans kvistarna i den här. Så. Det kan ni röra om sen när lagen är slagit på. Då kan ni... Oj då. Nu får en i golvet. Ja, då får vi skippa den då. Så. Ni ser vad det klarar ut för trappbajan ibland. Ja. Sådär. Så. Jag tar den här sista äppeldelen också. Äppelarvan var det väl. Så. Så kan ni vara där och trycka ner sedan då. Ni kan ju, om ni inte gör som mig, ni kanske är lite mer duktig på att varva löken då. Men ni ser ju här, så. Jag har ju, får väl plocka upp och slänga den där då. Då var det bara 2 kvistar. Ja, ja. Shit happens, som jag har på min jacka. Nu ska vi slå på den här lagen då. Och sen skruva på locket. Och när den här har kallnat, när det här har kallnat, alltså doftar för underbart med den här stjärnanis. Man tänker så här, ja men det är liksom dyra grejer då. Men vet ni att stjärnanis är inget dyrt, för när man väl har köpt det så räcker jättelänge. Alltså de räcker jättelänge. Nu såg ni när jag slog på. Och nu, om jag skvalpar så här, då ser ni vad det är. Men eftersom det här får stå framme nu en stund. Och ni får försöka liksom hålla på att trycka ner. Om ni har en vidare burk än vad jag har. Som har vidare öppning. Då kan ni ta den. Men eftersom den här nu ska stå och få stå och kallna. Och då kan man. Jag ska lämna locket öppet. Jag ska inte ha något lock på. Och så får den här stå och kallna en stund på diskbänken här. Så ska jag försöka trycka runt lite grann här. Så där. Så nu får den här faktiskt stå. Jag ställer undan den på sidan. Så får den stå så här tills jag kan. Och då kan jag vara där och kanske trycka ner med någon skaft på en sked eller någonting. Så jag får ner att det blandas om lite grann. Men när den här har kallnat, då ska vi sätta på lock och ställa in den i kylen. Man kan helt på locket nu, ja. Och då kan man ju i och för sig, så skulle man ju kunna göra så här att man liksom skakar om den lite grann. Så, det går ju det, ja. Jag tror ändå jag ska ta bort locken en stund. Så. Och jag drar båda recepterna på slutet. Både på den och på pajen. Men då får klockan ticka på här borta. Så ska jag snart ta ut pajen. Då får ni se hur den ser ut när den är färdig. Då ses vi snart. Ja, nu är jag tillbaka för sista gången för idag i alla fall.
Nu har jag plockat ut den här ostpajen och jag vill inte vara, ni ser jag har varit känd på den, ni kan se det här, men jag tryckte till det igen när den var varm, ser ni här. Men ni ser vad fin den blir, jag tycker att den blir fin. Den här är ju jättegod att äta kall, tycker jag i alla fall. Många, när det är såna här bufféer och sånt, då är ju ofta en sån här paj kall. Och oftast, då brukar man ju ha den i rund form, så man skär i tårtbitar. Men nu får jag skära i, jag tänkte så att jag ska skära i, alltså tvärs över och så. Då blir det liksom fyra bitar, eller hur många stora man vill ha nu då. Och då ska jag dra receptet på den här pajen en sista gång. Det här var alltså en ostpaj, 200 grader. Pajdegen var 62,5 gram fett, 1,5 deciliter vetemjöl, eller om ni byter ut, 1,5 matsked vatten som ni trycker ihop och gör en deg av. Tryck ut i formen, nagga, och jag har ju min gamla nagg. Den pajdegen gräddar man i 200 grader 10 minuter, och jag har alltså gjort halvsats. Men under tiden då vispade jag ihop 1 deciliter grädde med 1,5 ägg, eller 2 små. Och så var det lite svartpeppar, jag hade ganska mycket för man vill ju ha lite smak. Man ser prickarna i pajen. Och så sen 150 gram riven ost. Jag har skrivit 150, egentligen så ska det vara 125. Men jag tog en sån där påse, så det är därför jag skriver. Det här plockar man ut efter 10 minuter, häll på den där fyllningen. Och så gräddar man den ungefär 20 minuter. Men min var inne en kvart och den var färdig. Och det har ju att göra med att det har ju faktiskt att göra med att det var lite mindre i den här formen. Det var därför. Sen så gjorde ju jag inlagda äpplen då. Och då råkade jag använda mig av, ja, det blev inte riktigt. Jag hade tog 3 äpplen istället för. Jag tror inte att jag drar receptet på den faktiskt, därför att det gjorde jag alldeles nyss, så det blir, känns som att det blir en liten upprepning. Men den här ska alltså få stå framme och kallna, och sedan ska jag skruva på det här locket. Och sen ska den vara i kylen, och då kan man bara, om torket måste vara tätt, då kan man vända på den upp och ner, så att även det kom lite lag på det här. Men det är inget fel på lagen, det är lagom mängd. Men man kan tänka som så att om man har en burk som har lite vidare öppning, då hamnar ju liksom grejerna plats så här, och då får man nog lagen över. Men jag tog den här på jobbet som hade varit rödbeter i, så att därför så, då fick det bli den där. Men innan jag slutar för idag så ska jag faktiskt berätta en sak för er. Det här är lite intressant. Jag har suttit och jag har fått plocka körsbär hos en granne, och jag hade tänkt filma när jag gör någon körsbärsskylt och körsbärsraft då. Det är intressant faktiskt. Ja, då hade jag den här boken, den är från 78, hittat på loppis för, jag tror kanske jag betalade 1 krona eller något för den. Då finns ett recept på körsbärsskylt, och då står det någonting väldigt intressant i den här boken faktiskt. Om man vill ha lite mera smak åt körsbärsskylten och även i saft, då kan man krossa kärnan. Det här är ju alltså, det här är ju körsbärskärnan, ser ni här. Ja, jag håller så här. Ser ni här? Den ligger här i. Så. Då ska man alltså krossa den, och då finns en liten mandel inuti som inte är större än en liten fjött bara. Den ser ut så här. Det här är alltså vad de rekommenderar i. Kan ni se att jag har någonting i handen här? Om jag håller upp så här, det är som en liten, ja, den syns knappt, men den kallas mandel. Den ligger inuti den här kärnan, och man krossar den med en mortel så kommer kärnan fram. Då står det tips i vissa, i alla fall i den här boken. Man ska krossa den och hacka den här, som de säger, mandeln då. Därför att då blir det, visst vet ni vad det blir då, det blir bittermandelsmak. Men i både plommonkärnor, körsbärskärnor, häggbärskärnor, i den här lilla mandeln inuti, det är alltså inte utanpå, det här behöver man inte vara. Man sitter och äter körsbär, vet, och så spott man ut. Men när ni får i det här, förut så då trodde man liksom att ja, men det kunde man ju använda det, för att det är ju bittermandel. Och jag tror att förut så gjorde man, ja, man gjorde nog säkert det. Men det innehåller ju ett ämne som är jättegiftigt, ja, väldigt giftigt, som heter amygdalin, och som man kallar också blåsyra.
Och det är det som doftar bittermandel. Nu måste man kanske äta ganska många, säg kanske, för att liksom få i sig giftet. Men det är ju det man säger, cyanid. Och det är jättegiftigt. Nu säger jag jättegiftigt, därför att det är giftigt. Och till, roliga med den här från, ja, det är ju komiskt på ett sätt, att den här boken från 78, där står det: ge eventuellt mer smak åt körsbärssylten genom att spara hälften av kärnorna. Knäck dem, typ i mortar, hacka mandeln som ligger inuti kärnorna, fint. Och ni såg vad små de var. Så det innebär att man skulle ha hackat den här då i små, små, små bitar. Nu har den här hårdna därför att, kan ni se här, den har hårdna därför att den har legat framme. Men när ni plockar ut den ur den här kärnan, då är den mjuk. Och då när man tar kniven, då bara liksom blir så här, hack, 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 och så blir det jättesmått. Känns som en, ja, jättemjukt är det. Men det rekommenderar jag inte, därför att rekommendationerna nu för tiden är att man inte ska äta det där som inuti. Även om man kanske förr använde det som bittermandel, men det är ett gift. Det heter amygdalin, det heter också blåsyra och det kan bilda cyanid. Det blir som en kemisk reaktion. Ni som är intresserade av sånt där kan gå in och läsa mer. Men så är det i alla fall, så det rekommenderar jag inte att man gör. Men jag ska filma när jag gör körsbärssylt och jag ska också filma när jag gör körsbärssaft. En liten speciell variant på den, men det kom längre fram. Men då hoppas jag att ni vill testa att göra den här ostpajen som jag har döpt till ostpaj. Jag tyckte den blev så fin. Tänk den här med en god grönsallad till, alltså. Nu ska jag ju äta till lax, men. Och så sedan den här inläggningen. Den finns ju på beskrivningar också. Jätteroligt att kunna lägga in och göra något annat än bara samma jämt. Men då får jag tacka så mycket för att ni har hängt med mig här idag. Och idag fick ni som sagt två videos en. Två recept en. Det är ju inte fel. Och så vill jag innan jag slutar för idag hälsa alla nya prenumeranter välkommen. Det är fantastiskt roligt och fantastiskt många som har kommit. Och varenda en av er är välkommen. Och ni som har hängt med mig sedan start, ni är guld värd. Ni har hängt med mig sedan första början. Helt fantastiskt. Men då hoppas jag att ni vill testa det här, för det blir jättegott. Och till dig som hade önskat, lycka till med den. Och den här passar ju på vilken buffet som helst. Så att, och vill man göra den här till vardag så kan man ju faktiskt köpa en billigare ost. Men det är alltså samma recept om du som frågade vill göra på Västerbottensost. Kör på samma ändå. Men då får jag tacka så mycket för idag. För att ni har hängt med mig här i mitt kök. Så ja, får vi se vad jag visar nästa gång. Jag tror att det är utåt att det blir något med körsbär då, som jag sa. Men det är inte 100. Men det får vi se då. Tack för idag. Så ses vi snart igen. Hej då!